YouTube. Välkommen till en ny video på min kanal. Okej, det finns tält i chapter 3 och man kan få de här tälten att flyta i luften utan att ha något bygge vid dem. Och i dagens video så bygger vi Skybase med tälten. Försöker få feta matcher och det blir fett kul, så kolla färdigt på hela videon. Är det vidare igång? Tumme upp, prenumerera på den klockan. Kevstrun Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Jag har en del alltså. Vad är våran sån? Shit. 19. Jag sätter mig fan och vilar i tältet alltså. Han har ett HP. Ja. Herregud. Oj, har du kött? Okej, nu ska vi bygga Skybase. Finns det mest att med eller suger upp allting? Suger upp allting. Jag hade... Jag har 800 metall nu. Kom nu, så ska vi bygga Skybase. Det här är fan åt rätt håll dock, alltså folk måste ju se den här. Vi borde bygga åt andra hållet, vi borde bygga ut tvärtom. Nu är det fan för sent. Nej, vi måste se den då, för man ser genom zonen jättelätt nu. Ja, jag vet, men nu är den mot hållet folk kommer. Vi borde bygga typ... Vänta. Vi borde bygga mot det här hållet. Jag säger bara att det här är kört. Nej, zonen kom ju nu. Okej, kom nu. Första försöket nu, vi har dem. Vi ska till mitten av zonen ska vi. Och sen ska vi slänga upp tälten och hoppa in. Kom igen. Släng ut tältet ASAP sen ifall att alltså. Okej, du håll koll bakåt. Klarar vi det nu eller? Även om de skjuter ner längst bak så har vi tid att slänga ut det. Så. Man måste edita med, tänk på det. Ja, editar man då? Vad ska man edita? Man ska bara edita bort golvet ut, typ snett. Menar du? Så här, ser jag. Dra ut din där. Nu funkar den. Jag har sett mig här. Någon blir rebootad. Ja, det gör jag. Sitter du i det? Jag tar plus minus noll alltså. Den tar skada. Okej, den tar skada. Ja, men du måste ju bara... Vänta! Hjälp! Åh, jävlar! Okej. 10 pers kvar. Oh my lord, man. Tänk på att vi måste lägga den så vi kan hoppa ut. Utan att... Hur var det? Hur ska du edita den här sen då? Jag visar sen. Kan man edita bort så att den flyter i luften? Ja. Innan man hoppar in i den. Men då försvinner den ju. Vi kan stå på den med. Tror ni vi klarar det eller? Skybase med tält. Man tar en fall där ifall de skjuter sönder tältet. Ja. Då är vi döda. Fan, vi skulle skjuta sönder med C4 och sen skjuta sönder så att vi är där på den bara i mitten. Vad ska vi göra? Ska vi sätta oss i eller stå på? Vi börjar sätta oss i, för då kan vi heala längre. Då får vi mer HP också. Okej, var beredd nu och sätta dig i och edita med. Jag sätter länge i mitt tält. Kom igen nu! Länge. Jag behöver ändå få upp HP. Hoppar in. Wow. Kom igen! Nu har brunt där nere nu. Nej, men du ska inte bygga med dem. Jo, för jag vill inte bli nedskjuten. Man ska kunna edita ut det sen. Jag sätter mitt tält här då. Here is my tält. Jo, det gör de ju såklart. Det är ingen range på... Nu skjuter de ner! Nej, har ni inte hoppat in, Liam! Det är bara du! Snälla, döda mig! Då skjuter vi igenom tältet! Nej! Du såg själv uppe, Liam! Alltså jag hann inte ens gå in före de skjut ner mig alltså. Det liksom, oh my god, vi körde igen. Det där var kul alltså. Låg.
Nice. Ja, ah, ser jag. Två gånger 22. Ja, ah, den ena är crackad. Du är ensam. Ja. Kommer. Han där. Woho! Sådär ja, let's go. Okej, nu har vi lite kills och vi har fått fixa med mats. Och de hade mycket mats med. Nice, nu ska vi bygga skybase igen. Jag och Leon kom tvåa, kom vi. Ah. Men alltså, man hinner alltså. Ja. Nu kommer någon. Ja, de är döda, nice. Okej, lyssna nu. När jag slänger ut den så måste du edita så att... Se här. Låt säga då att den ligger så här. Där, säger vi. Ja. Då editar du så. Okej? Okay. Jag då, måste edita. Ja, eller nej, jag med. Vi ska se om vi kan stå två pers på den. Vänta. Kom. Ja. Den är blå, den smälter in. Eller hur? Okej, okay. Försök nummer två nu. Alltså nu ser man ju genom stormen, så egentligen spelar någon roll, spelar egentligen ingen roll om vi är snabba eller tidigt, långsamma. Nej. Det enda saken du inte vill göra är att du vill inte lägga ut ett block när det har gått sönder. För då går du sönder ännu mer. Aha, gör det? Ja, alltså om du sätter ut, om du vill sätta den börjar gå sönder. Aha. Och du sätter ut bredvid. Jag har för mig att den börjar rasa från det hållet också då. Aha. Okej, YouTube, nu ska vi se. Försök nummer två. Det är... Fyra pers kvar, det är två duos kvar. Nu skjuter de ner. Nej, du måste sitta ut. Nej, han inte. Fan! Och jag hann nästan sätta den. jag såg honom för sent. Tråkigare, men vi kör igen. Fan också. Det där var ingen bot, alltså. Det där var ingen bot, John Lid. Bara så du vet. Taggar den. Nej, en är cracked. Det är sånt här jag menar att jag inte pallar. Jag hugger hellre ner den. Så skjuter jag. För jag tycker det är roligare. Ja. Nice. Ja, ah, alltså jag har svin mycket med nu. Du är ensam. Ja, vi är. Du kör det snabbt. Han är handcracked. Det är en som är i busken, John Lid. Han menar du? Ja. Han som jag kör över. Han är vit. Åh, jag tog han. Nice, så jag. Åh. God loot. Han har ett HP. Ja, de är shifty. Han är död. Jag drar, kom. Det är bättre att... Oj, jävla. Oj, just det gör folk. De ska vara sönder nu. Oj. Han är död. Han är död, alla gris. Där! Kan du fokusera dem? Tycker jag. Där. Nej, jag ska. Vänta. Ingen bra läge. Jag ska se om du inte skjuter nu så ska jag se om jag kan få en snipe. Nej, han är knockad. Ja, jag vet. Det var jag som knockade han. Där dog han. Ja, är det du som krigar? Ja, jag är en. Han död, så nu. Okej, nice. Håll fokus på dem så ska jag ses. Tack, lugn. Okej. Lyssna nu så ska jag bygga upp. Kan du bara hålla som inte healar? Jag vet inte var de är där. Nice. Döda inte dem nu. Nej! Ja, det var ju bara en. Ja, jag knockade ju en, sa jag ju. Du sa döda inte dem. Nej, alltså döda inte dem. Jag menar döda inte dem.
Fan också. Vi försöker igen. Alltså det är så svårt med Skybase alltså. Fan. Får vi döda? Ja. Ring ut. Vad är det där? Knockad. Ja, det var tre stycken. Jag har gjort det. Åh, oh, han är så ledsen. Alltså John Led, han är så ledsen. Han är crack. Åh, oh, han är så ledsen med, och jag ska pickaxen. Han stängde av. Han var nog väldigt ledsen då. Han var så ledsen när han stängde av spelet. Död. Han riftar, den andra riftar. Han död. Nice. Kompisen knockad. Ja, jag kommer. Han är cracked, han är jättelåg. Ja, det är. Han död. Nice. Vad vill vi bygga ifrån ens? Vi får inte bygga härifrån. För det känns som att... Bygg. Det är folk bakom oss. Någon sköt mot dig. Han, det är jag. Men nu skjuter han ner mig. Det är någon annan som sköt. Ja. Okej, vi ska döda dem, John Lead. Åh, det är två. Oh my god. En och ett. Ah, nice. Ja, drar jag healing. Nej, han la hela. Ja, smäll. Nej, han la. Ja, men smäll ner dem. Går inte. Jo, alltså du måste ta allting som håller ihop dem. Ja, men det går snabbare att hugga sönder den. Jag har den, jag har väggen. Jag hade väggen. Död. Ja, oh, han har shotgun. Ta en, John Led. Nice. Kom till mig fort. Jag har medkit. Nej, jag vet inte om jag hinner. Failar du nu? Ja. Nej, han inte. Oh. Kan man spraya på varandra? Jag kan inte reviva dig. Ja, oh, det har laggat sig igen. Matchen är failad. Det hände så här sist med när man använde slut på... När man använder slut på... Kolla här nu. Med misten buggar som ni har sett i en annan video. Så att nu kan inte jag byta vapen. Kolla. Kolla. Jag kan inte göra någonting. Fan vad ripp. Död. Det är min boy. Ta han. Det är folk här. Det är folk här. Jag har ingenting. Jag har bara en AR på sämsta AR. Kom nu. Ja, du är där. Sjuk är du? Han försöker mig. Jag knockar. Ja, jag kommer. Jag hinner inte. I'm not hinning. Kom. Du dör. Kom hit så jag slipper resa dig. Så. Det var precis det. Åh jävlar, det kommer inte finnas något vatten. Oj. Vatten? Ja, som vi kan landa i. Men har du tält ens? Ja. Det har inte jag. Jag har tält, ja. Då får du hoppa in i tältet så står jag på ditt tält. Båda kan stå på. Kom igen nu, 14 pers nu, Skybase med tält. Standard. Grejen är att där är det massa berg. Det är så jävla dålig position. Kolla, det är tre berg. De kommer kunna se oss från bergen. Det var under oss. Oh my god. Aha! Kör. Jag kommer tröja. Jag kommer där. Vi måste typ springa in alltså. Vi kommer inte komma in annars. Hallå, stormen kommer alltså. Men vi gör detta. Kolla bakom oss. Jag vet vad jag gör. Sköt dem ner. Nej, kör. Skyndra in. Jo. Nej. Jo, de sköt ner. Nej, det gör de inte alls.
Jag svär. Jag sniper nej, emot oss, eller? Men vi hade inte kunnat bygga då. Nej. Men de är väl bara dåliga på att skjuta ner då? Jag vet inte vad vi ska göra. Det här har varit jättesvårt att spela in. Kör, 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 kör. Bygg lite hårdare nu. Oh, oh, nej! Vad gör vi? Ingenting.